Hej, välkommen till avsnitt 4. Det här är en specialare efter att Eddie Van Halen så tragiskt gick bort igår efter en lång tids sjukdom. Eh, Det här är mitt sätt att hylla bandet som har betytt så mycket för mig. Jag har en låtlista med mina bästa Van Halen-låtar då, som är 4,5 timme lång. Så ja, ni förstår att jag gillar bandet. Jag brukar ju ha 5 låtar i den här spellistorna som jag gör till de här avsnitten. Men idag har jag valt att göra ett undantag och jag har valt ut 11 låtar. Och det är en låt från varje album förutom albumet Van Halen 3 som kom 1998 med sångaren från Extreme. För jag tycker att plattan är riktigt dålig och jag hittar inte en enda bra låt att plocka ut där. Låtarna jag har valt är som vanligt inte de mest spelade utan andra låtar som jag har valt att lyfta fram. En introduktion till det här bandet behöver jag inte göra utan alla vet väldigt mycket om de här. Men däremot så har jag nu lite snabbt gått in och googlat fram en del information och saker och ting som du kanske inte känner till om bandet, och det mesta har plockats från Wikipedia. Jag kommer läsa lite innantill här då och då också. Hur som helst, vi börjar med när Eddie var liten, för han föddes ju inte i USA, han föddes i Holland och flyttade till USA med sin familj och Alex då såklart brorsan när han var 7 år. Innan han började med gitarr så spelade han även klassisk piano och trummor faktiskt innan Alex och han bytte instrument. Och tack för det kan vi säga. I mitten av 70-talet började de få spelningar på festivaler och så. Men 1977 så hände det sig att Gene Simmons från Kiss tittade på bandet och han tyckte det lät bra, så han ordnade en demoinspelning som han sedan visade upp för Kiss Management. Men de sa att det här bandet har inte en chans att slå igenom. Så Simmons slutade att stödja Van Halen där. Och ett år senare, 1978, så släpptes då första plattan. Och de hamnade på plats 19 på Billboard-listan och slog ner som en bomb inom hårdrocken. De sålde över 2,5 miljoner album de första 8 månaderna. Och det innebar då att det här var ett av de absolut mest framgångsrika debutalbumen. In Your Face, Gene Simmons och Kiss Management. Jag berättade i förra avsnittet att Deep Purple hamnade i Guinness rekordbok, men det gjorde Van Halen också. Och de gjorde det för det högst betalda bandet för ett enda gig. 1983 så fick de $1,5 miljon för 90 minuters spelning på en festival. 1984 kom plattan med samma namn och en helt legendarisk platta vid det här laget. Och det här var väl höjdpunkten egentligen av David Lee Roths tid i bandet då. Det här året gav de sig ut och turnerade också med Monsters of Rock tillsammans med Mötley Crüe och AC/DC. Och de kom ju då också till den legendariska spelningen på Råsunda. Och jag var där. Och det är ett av mina stoltaste konsertögonblick. En sån där jag var där-känsla verkligen. Och jag har några grejer jag vill visa upp därifrån. Jag brukar ju visa upp dagens grej i varje avsnitt. Men jag kör lite nu direkt. Det här är halsduken då som jag köpte. Ska vi se så jag håller upp den åt rätt håll. Som jag köpte på konserten då. Monsters of Rock. Som ni kan se här. Och den här kommer jag aldrig göra mig av med. Det här är väldigt roligt att ha kvar. Det var 1984 på Råsunda. Jag klippte också ut lite saker och ting innan konserten, så tog jag den här. Man köpte biljett på Svala Söderlund. Aftonbladet gjorde en stor sak av det här. Jag har sparat de här också. Hårdrock extra. Och jag har jättemånga, men jag ska inte visa upp allihopa. Men här kan vi se lite då vad de skrev.
Van Halen, grädden på moset, 35 000 hårdrockare. AC/DC var huvudnumret, men de flesta var nog ändå mest nyfikna på Van Halen, skriver de. Och det kanske var så. Här kan man också läsa om vad Van Halen ville ha i sin loge, sån här rider som det heter. De skulle ha äpplen, apelsiner, grapefrukt, päron, bananer, persikor, plommon, väldigt nyttigt här, kiwifrukter och meloner. Ja, det var väldigt detaljerat, står det, inte bara när det gäller att ha frukten då, utan de ville också ha lökdipp till potatischipsen. Tuffa grabbar. Bara året efter den här turnén, 1985, så lämnade David Lee Roth bandet efter spänningar mellan han och Eddie framförallt, skulle jag tro, men kanske de andra också. Det var egentligen spänningar som hade bubblat från och till under flera år. Sammy Hagar blev ju ersättaren, som alla vet, men alla kanske inte vet att det var Patti Smith och Daryl Hall som var tillfrågade innan Sammy Hagar. Där ser man. Ja, sen följde då 10 år med Sammy Hagar vid micken, och alla 4 studioalbum med Sammy hamnade som etta på Billboard 200-listan, och det är ju en succé utan like det också. Här kommer ju fansen alltid vara delade. En del tycker att det var bättre med David Lee Roth, andra med Sammy Hagar och så vidare. Jag ser det nästan lite grann som 2 olika band, och det gör det lättare för mig, för jag tycker lika mycket om bägge faktiskt. Men hur som helst, det blev även spänningar till slut då, efter 10 år mellan Sammy Hagar och bandet, och som det blev med David Lee Roth. Och Hagar har alltid hävdat att han fick sparken, medan bandet säger att han slutade självmant. Vem vet. Åren därefter så hände lite saker. 1998 då, som jag nämnde inledningsvis, släpptes plattan Van Halen då, 3 med då Gary Cherone från Extreme. Men den floppade rejält, och de la mer eller mindre ner efter det. Men det stämmer inte riktigt. De strulade fram och tillbaka under många år här. Det var olika projekt och sånt där de höll på med. Men sen 2004 ska jag säga, återförenades de med Sammy Hagar från en världsturné som blev väldigt lyckad. 3-4 år senare, där 2007-2008, så var det dags att återförenas med David Lee Roth igen för en turné i USA som blev deras mest inkomstbringande och drog in nästan $93 miljoner. Sen slutligen 2011 kom bandets sista platta, och med David Lee Roth som sångare, och det är alltså 27 år senaste plattan med David. 2012 sen då så kom Eddies första cancerdiagnos, men bandet turnerade en del trots det under de följande åren, men inget nytt material spelades in. Och nu då 6 oktober, det vill säga igår, så dog alltså en av de allra bästa rockgitarristerna som har funnits. Det är tomt och saknaden är stor. Ja, kolla gärna in de här 11 låtarna som jag har plockat fram om du är intresserad av lite annorlunda Van Halen. Inte annorlunda, men i alla fall inte de som mest brukar spelas överallt då. Du hittar dem under spellistor här i kanalen. Ha det så bra, så hörs vi igen.